Hej, jag heter Sofia Kullman. Jag jobbar på Riksantikvarieämbetet och också som jurist på Digisam. Så att jag kommer i kontakt med de här frågorna kring upphovsrätt och licensiering och sånt mycket för svenska kulturarvsinstitutioner. Så, upphovsrätten är ett knepigt område. Till att börja med så är det ett internationellt område. Man måste alltid tänka på att man håller sig inom ramarna för Bernkonventionen, TRIPS-avtalet, EU-direktiv som finns på området. Man får helt enkelt inte ha en lagstiftning som strider mot de här. Oftast är det ju vår lagstiftning då som måste förhålla sig till de här, men det kan hända ibland att vi påverkar dem också, så att vi får in saker i EU-direktiven bland annat som kommer från nordisk lagstiftning. Vår lag, upphovsrätt till litterära och konstnärliga verk, som brukar kalla upphovsrättslagen, den kom till i samarbete med de andra nordiska länderna, så de är väldigt lika våra upphovsrättslagar. Vi har lite samma förutsättningar, men det skiljer sig lite grann ändå mellan de olika länderna. Så upphovsrättslagen, vår egen, bygger på den kontinentala skolan. Man ser det som att upphovsrätten den består av två delar, en ekonomisk och en ideell rätt. De är en och samma. Och i den anglosaxiska skolan så är det den ekonomiska rätten som är grejen. Det är det man kallar copyright. Ideell rätt, moral rights kallar man dem, är en separat fråga. Och det här blir knepigt när man pratar med personer från andra länder, för att vi förstår upphovsrätt som olika saker. Copyright borde man kanske inte översätta med upphovsrätt, för det är inte riktigt så. Märkningar. Ni känner kanske igen de här vanliga symbolerna. C inom en cirkel. Och så PD, förkortningen, som står för public domain. De flesta känner till dem. Vet vad de innebär. C i en cirkel, då får jag inte använda det fritt. PD, då får jag använda det. Men det finns ju en massa mellanlägen där också. Så rightsstatements.org här finns det då 12 upphovsrättsliga märkningar som har tagit fram speciellt för kulturarvssektorn. Så det är en bra källa. Jag såg ju att man känner igen det här i en cirkel och man vet vad den betyder. Men egentligen så gör man inte det. För den betyder inte riktigt det man tror. Det är i grunden en amerikansk märkning. De hade ett upphovsrättssystem tidigare som innebar att man måste registrera sitt verk hos min myndighet helt enkelt. Och så måste man märka det med den här lilla symbolen och först därefter så var den skyddad av upphovsrätt. Det här är en väldigt annorlunda lösning mot vad vi har. Vi säger ju att ett verk är skyddat så fort det är skapat. Så den här lilla symbolen som vi tolkar som ja, upphovsrätt skyddad, den betyder egentligen att det är skyddad enligt det amerikanska systemet. Nu har de dessutom ändrat sitt system så det är lite annorlunda idag. De måste också anpassa sig till Bernkonventionen nämligen. Ja, så att den här märkningen in copyright skulle vara mer korrekt än att använda den här C i en cirkel. Som ni ser så ser den ju lite likadan ut. Så det kopplar ändå ihop. Man känner igen lite grann. Men man kanske inte riktigt förstår den första gången man ser den. Men det kluriga är att man kan klicka på den och komma till en beskrivning av vad det innebär. Och så är det med alla de här märkningarna på Right Statements. Använder man den här lilla symbolen så ska man då lägga in en länk också så att man kan gå till en sida där det finns en förklaring. Och de är översatta till många språk också. Ja, licenser. För att förstå det så får man tänka att en upphovsrätt det är egentligen en exklusiv rätt från början för upphovspersonen. Att bestämma hur deras verk får användas. De kan alltså bestämma att jag lägger ner det i min skrivbordslåda och ingen får se det. Det är helt upp till dem. Eller så kan de säga att ja, du får ta del av det för 2000 kronor. Eller något i den stilen. Du får titta på min bild om du erkänner att jag är kung. Eller hur man vill göra. Problemet är när man får väldigt många som vill använda ens verk. Så kan det bli besvärligt att göra sådana här avtal med varenda en av dem. Därför är det ju smidigt med en licens. Då har man ställt upp villkoren från början. Sagt att ja, du får använda min bild och du betalar 200 kronor.
Och så får alla som vill göra det, då får de rätt att använda den bilden, till exempel. Så det är som en liten paketlösning, så man går helt enkelt med på villkoren och då får man använda det på det sätt som man sagt. Och de här villkoren handlar ofta om att man ska erkänna upphovspersonen. Man vill helt enkelt, har man skapat någonting väldigt bra så vill man att folk ska veta att det var jag som gjorde det. Så en CC BY-licens innebär just det, att man får använda det här verket om bara man erkänner vem upphovsmannen är, så att man anger det i anslutning till verket, som jag har gjort här med en fotografi av Bengt A. Lundberg. Då får man använda den här bilden, man får beskära den till exempel, bara man kommer ihåg att ange att det är Bengt A. Lundberg som är upphovspersonen. Det är grunden i Creative Commons-licenserna. I övrigt så är medieområden ganska fri användning, men det finns lite olika varianter på dem. Ja, public domain då. Egentligen finns inte public domain i svensk rätt, fast konceptet finns ju ändå, att någonting inte är skyddat. Public domain betyder egentligen att det är antingen så har upphovsrätten löpt ut helt enkelt, tiden har gått, det är inte skyddat längre, eller så får det aldrig skyddat från början. Så gäller till exempel med lagar, de är inte skyddade av upphovsrätt. Creative Commons har tagit fram en märkning för public domain, men man kan ju använda förkortningen PD, för det känner ju folk igen. Och så har vi CC0, som är lite knepig, för det är inte riktigt samma som public domain och det är inte heller en licens. Men för användaren blir det lite grann samma sak som public domain. Det innebär nämligen att den skaparen, upphovspersonen, har frånsagt sig alla rättigheter. De vill alltså inte ens, eller de kräver inte att bli erkända som upphovsperson. Så det blir lite grann samma sak som public domain, men det är inte riktigt det. Ja, när blir något public domain då? När upphör skyddet? Ja, här blir det komplicerat. För ett upphovsrättsligt skyddat verk så är 70 år efter upphovspersonens död. Och det innebär ju då att man måste ta reda på när någon dog och räkna 70 år. För närstående rättigheter så finns det lite olika skyddstider då. 50 år efter att objektet skapades, för ett framträdande, en film, en fotografisk bild och så vidare. Men så är det då plötsligt 70 år efter att en ljudinspelning skapades. Och har man en databas så är det 15 år. Och så kommer det snart att bli en regel om att 2 års skyddstid. Från det att ett objekt skapades av en presspublikation. Så det här blir ju inte lättare, utan det blir till och med mer krångligt med tiden. Så de här är ju, det finns inget enkelt svar på den här frågan. När upphör det upphovsrättsliga skyddet? Ni ser, det är en hel lista alltså, att förhålla sig till. Så det är egentligen min poäng här, att det är ibland komplicerat. Man ska ta hänsyn till internationella konventioner och EU-regler. Och de gör att våra nationella lagar blir mer lika varandra, men det finns ju fortfarande områden som skiljer sig åt. Så det här blir liksom besvärligt åt båda hållen. De är varken likadana eller får skilja sig allt för mycket. Men upphovsrättsliga märkningar och licenser som används av många, de gör det lättare för användarna att förstå vad man får och inte får göra med skyddat material. Och det blir ju lättare också för dig som vill publicera någonting, dela det på internet. Om du använder en av de här välkända märkningarna så förstår till och med alla internationella användare vad de får och inte får göra. Så de är bra att ha, helt enkelt. Thank you.